repetera. Ja, det går framåt. Check and replace damage port. This, it's a SUV, but it's not suitable for driving off-road. I learned this. Och jag har bara fått skräpmail. Ja, SUV är jag, men... Japp. Ingen är att göra någonting annat förrän man har... Bromsar ingen fel på honom. Dämparna. Inget fel på honom. Tjenare Ivan. Tycker du att det är så ångestdämpande? Jag tycker att det är väldigt bra lärdom om man ska ha egen bil. Ja, men det är bra. Men detta är 2014, så att det är egentligen det man ska börja med för att kunna fatta vad i en bil. Hur en bil fungerar egentligen. Men klart att det saknar till exempel vatten, recall, varför fick man på det liksom? Den går ingenstans just nu. Tar det efter detta. Min Opel, den är... Jag ska in på besiktning, men innan det så måste jag sätta upp golvet, och det kan jag inte göra på gatan som är idag. Jag bor i lägenhet, och ja, det är ju som det är. Då får man ta det bästa utav det hela. Men jag ska börja jobba på ett bilskrot när papperna är påskrivna, så jag förhoppningsvis anställd innan året är slut. Ja, det är väldigt svårt. Och förhoppningsvis då... kanske det finns en plats att ha den där, så kan jag kanske sätta upp den där. Det är mycket jag ska göra på den. Så förhoppningsvis, om allting går, så kommer jag vara klar med den inom nästa år. Om allt går som det ska, men det vet man ju hur det blir. Börja med ett djur. Grand Olson. Grand Olson. Så, vad har ni gjort idag för något roligt? Har ni haft något skoj idag?
Suspension arm. Left B. Det tror jag inte jag har. Jo, det hade jag. Gott. Jag sa att det ska streama sen med någon halvtimme. Tjockisar. Tjockis. Jag får mig offroad. Nej. Vanlig. Och den har jag. Den har jag. Mufflar. Right. Mufflar right, mufflar right. Så, på med skitan. Så, okej. Brön. Jo, det var det. Så, vad blir det för spel idag? Blir det Grimrock? Jag tror jag har köpt den. Eller köpte jag fel? Eller sålde jag den? Weird. Left. Så. Där. Så bra. Nej. Varför gjorde jag så för då?
Helt och hållet. Så. Nästa. Då är det klart. Ja, det var det då. Mm. Trimning. Grovt högen från Albatros. Tuna bilen! Maximum performance. Ja, den klar. Mountain New Exhaust. Kom här. Ja, just det. Finns ingenting kvar. Vanlig.
katten. Exhaust pipe front. Mid. Rear. Rear. Det blir nog bra. Så, på med den. Så, på med nästa. Kom nu inte se att jag ska byta även framdelen också. Precis. Klart. Nästa. Och solid starting problem. Start noise problem. I got two problems. One is the car only start after several tries. Then other is there are something very noisy on the road bumpers from the back of the car. Okay. $600. Vi tändstift. Jag tror det var 4. Det sitter någonting där. Ja. Bekymmer där. Mm.
kan jag lika gärna gå in här så jag ska ändå sunda bilen. Ute. Checka. Och nu ska det så. Nu är det bakdämparna. Ja, ganska okej. Okay. Bromsarna var ju bra. Kan ju vara någon fjäder eller något då. Full back. Så länge det går. Så. De är slut. Startmotorn är slut. Tror inte jag har någon startmotor. Startmotor då. Finns ingen reparation. Jo. %16. Undrar hur mycket det finns kvar då. Naha. Så.
Ja. Då är det klart. Nästa.